Vi ska fortsätta prata yttrandefrihet. Ja, jag tänkte hålla upp den här boken som KB har gett ut. Det handlar om Peter Forsskål. En man från Finland som tror jag skrivs in på Uppsala universitet när han var 10 år. Han var linjelärjunge och dog tyvärr ung under en upptäcktsresa. Han hann med väldigt mycket. Han har skrivit den här boken, Tankar om den borgerliga friheten, som är så att säga grunden till den tryck- och yttrandefrihetslagstiftning, grundlagsfästa tryck- och yttrandefrihetslagstiftning som vi har i Sverige. Han verkade på 1700-talet och han bidrog till att offentlighetsprincipen 1.0 faktiskt stadfästes 1767. Och så upplevde Sverige en ganska kort vår, jag kan tala om en vår, när det publicerades texter. Man fick tillgång till riksrådets protokoll, till domstolars protokoll. Sen kom Gustav III med statskuppen 1772 och man tog ett steg tillbaka för att det hela ändå skulle återetablerats 1809. Men vi kommer att fira vår svenska tryckfrihet 2016, då är det 250 år. Vi måste också faktiskt, precis som KB har gjort, hålla Peter Forsskåls verk i minnet och hans ledord kan man säga. Man finner väldigt mycket goda tankar i den här boken. Är att grunden för hans krav på vid tryck- och yttrandefrihet, att man skulle få skriva det man tyckte och så vidare, det var för att en upplyst allmänhet faktiskt skulle kunna bilda sin uppfattning själva och lära sig någonting. Och det är det som faktiskt ligger till grund fortfarande för vår tryck- och yttrandefrihetslagstiftning. Jag vill välkomna Inga-Britt Ahlenius. Välkänd för både att vara riksrevisor, budgetdepartementet, finansdepartementet, härförare på olika sätt, men också för att ha använt sin tryck- och yttrandefrihet till att faktiskt granska både FN men också driva frågan om vikten av kommunal revision som också är en sorts del av vår öppenhetslagstiftning. Lars Ilshammar på KB, nu med. Förut arbetarrörelsens arkiv. Och Lars Dörman som är politisk redaktör på Nerikes Allehanda. Välkommen hit. Du och Petter Ljungdahl från Ljungberg från uppdrag... Ljunggren. Jag ska inte göra det. Jag är så gammal, jag kommer inte ihåg. Från Uppdrag granskning, men också initiativtagare till programmet Medierna i Sveriges Radio. Ett av de få mediegranskande program som vi har i Sverige. Det kunde vara fler, eller hur? Välkomna hit. Jag tänkte börja med en fråga. Vad vi har sett exempel på tidigare som vi har diskuterat, det är ju den förändring som vi faktiskt ser i att en yttrandefrihet som vi har tagit för given i det här landet på olika sätt faktiskt missbrukas. De olika delarna i lagstiftningen, allt från offentlighetsprincipen och källskyddet, ifrågasätts på många håll. Och framförallt så svårigheten, vi hörde talas om självcensur i den förra panelen. Men Lars, du som medieforskare, hur ser ditt, om du gör en dagsaktuell analys av läget för tryck- och yttrandefriheten, hur ser den ut? Det var en fin ambition, skulle jag säga. Då ser det ut så här att i högtidstalen så är förstås alla väldigt måna om att lyfta fram vår yttrandefrihet och att Sverige är väldigt långt framme och har en lång tradition. Sen kan man mena lite olika saker med det här. Samtidigt i praktiken då så tycker jag att det är lättare att se vilka krafter och intressen som hotar eller inskränker eller försöker inskränka yttrandefriheten än de som faktiskt försvararen. Jag ska ta ett exempel på det. Igår så publicerades en debattartikel på svt.se. Några kanske till och med läste den. Den handlar om en ny EU-lagstiftning som förbereds i EU-parlamentet och som om den går igenom kommer att innebära att det förmodligen blir straffbart att publicera bilder på byggnader eller arkitektur på internet. En hel del av de sociala mediebilder som tas här i Almedalen till exempel skulle kanske inte få publiceras om den här lagstiftningen går igenom. Den här debattartikeln har skrivits under av 5 personer. En internetevangelist från Helsingborg. Ordföranden för Wikimedia Sverige.
en projektledare på Digisam som hör till Riksarkivet men som också har KB och Riksantikvarieämbetet som huvudmän. Och två andra personer. Mycket välmeriterade. Ingen kritik riktas mot dem. Men de är inte i den politiska debattens centrum. De kommer på något sätt från sidan. De är få och de är väldigt sent ute, för det här diskuteras nu och kommer snart förmodligen att beslutas. Den 9 juli äger debatten rum om just den frågan i Europaparlamentet. Och jag tycker att det här är talande på något sätt för en ganska problematisk obalans som finns mellan å ena sidan då några skönandar från kulturens sida, från kulturarvssektorn, från akademin, som på olika sätt försöker lyfta fram hot mot yttrandefriheten eller försvara den. Och de väldigt välorganiserade och samverkande strukturer som ofta framgångsrikt inskränker det offentliga utrymmet. Vi har i Sverige ingen offentlighetsombudsman. Vi har inga obligatoriska demokratikonsekvensutredningar när såna här lagstiftningar tas igenom. Vi har inga starka företrädare i politikens centrum som reser sin röst. Vi hörde inte ens kulturministern tidigare idag säga ett ord om den här frågan. Men vi har departementet vet faktiskt om det, för jag har berättat för dem om det. Det är bra att de vet om det. Hoppas att de gör någonting också. Det här är bara ett exempel. Vi har också någonting som man skulle kunna kalla för informationsprotektionismen. Alltså en stark samverkande struktur, politik, kommersiella krafter, det säkerhetsindustriella komplexet som just framgångsrikt angriper eller inskränker det offentliga utrymmet. Sen har jag redan förut idag pratat om hoten, om trollen, om kränkningarna. Och tillsammans tycker jag det här skapar ett klimat som leder till självbegränsning, rädsla och självcensur på ett väldigt obehagligt sätt. Jag skulle lägga till två saker. Yttrandefrihet eller tryckfrihet, det handlar ju faktiskt inte bara om formella regler, om tryckfrihetsförordningen, om regeringsformen, inte ens om polis och vakter och lagstiftning, utan det handlar också väldigt mycket om tillgänglighet, om infrastruktur, om allas möjligheter att faktiskt vara delaktiga, att vara själva producenter eller konsumenter, vilket man vill, av information och medier. Det handlar också om bildning och utbildning, om lärande och kunskap och läsförståelse, att kunna uttrycka sig i tal och skrift. Någon sa här tidigare någonting klokt, uttrycket yttrande jämlikhet. Det tycker jag var väldigt bra. Vi pratar om yttrandefrihet som en ganska abstrakt rättighet, men vi pratar sällan om möjligheten att utöva sin yttrandefrihet, och det tycker jag vi borde göra mycket mycket mer. Jag skulle hoppa till dig, Inga-Britt, som också har ett internationellt perspektiv på de här frågorna. Vad är din analys av dagsläget? Din uppfattning om att retoriskt så bekänner vi oss till yttrandefriheten, men i praktiken så är det besvärligare än så, och de få visselblåsare som vi känner till i Sverige har inte blivit lönade för sin uppriktighet. Fången på fyren är bra exempel. Är det kanske främst exempel. Kanske jag kan räkna mig själv dit också faktiskt. Men å andra sidan så skulle jag vilja lyfta fram Sverige som ett bra exempel, särskilt jämförbart med våra internationella institutioner, till exempel Europeiska unionen och FN. Eftersom där de här internationella byråkratierna, där hemlighetsfullheten och konfidentialiteten är den genomsyrande kulturen, så betyder det att i hängnet av en sån hemlighetsfullhet så kan all sköns mygel och elakheter försiggå. Och affären Kompass, som ni säkert känner till, är bara möjlig en organisation som präglas av denna hemlighetsfullhet. Och det är så himla intressant, för där möter ju den här hemlighetsfullheten i form av en auktoritärt uppfostrad chef. Han möter den svenska ämbetsmannen som inte förstår att han i ett givet ögonblick ska lyda order, utan han säger att
jag kommer inte att avgå, utan jag kommer att stanna kvar, därför att min plikt säger mig att jag har rätt att delge den här informationen av de här skälen. Och så briserar affären om det blir en infekterad dysto. Men det är intressant, för det är ett möte här mellan den hemlighetsfulla kulturen och faktiskt en svensk tradition då av öppenhet och tradition av yttrandefrihet. Jag har en följdfråga till dig, Inga-Britt, och även du, Lars. Så hur kan högtidstalen skilja sig så mycket från verkligheten? Handlar det om en bristande självinsikt från politiskt håll, tror ni, om vad man faktiskt gör, eftersom varje lag för sig kanske inte är jättefarlig, men tillsammans så skapas det ett mönster tillsammans med andra lagar och andra förslag och andra utvecklingar i samhället. Hur kan det skilja sig så mycket? Jag tror det ligger mycket i det du säger, att man ser kanske inte helheten, den totala bilden. Man ser bara små steg. Det här är ju ett exempel på de små stegens tyranni som Bengt Westerberg, tror jag, en gång myntade i ett helt annat sammanhang. Men jag tror också att det handlar om kanske inte bara politikens, utan vårt allmänna förgivettagande av yttrandefriheten och tryckfriheten som någonting som bara finns, som liksom inte kan förändras, eller som är en konstant. Men det var ju ändå, vad jag förstår, en ganska betydande fråga. Det vet säkert du, Inga-Britt, som var verksam också då i regeringskansliet om när vårt inträde i dåvarande EG kring vår lagstiftning. Man klarade ju hem den. Då måste det ha funnits en stark drift att den var viktig från det svenska hållet. Är jag naiv nog? Nej, men jag menar, det går tillbaka på vår självbild. Och ska man vara lite cynisk och ironisk kan man säga att tryckfriheten eller offentlighetsprincipen, det är ju en svensk artefakt som vi försvarar. Och det är en sån integrerad del av vår självbild att vi inte är beredda att erkänna att den har sina brister. Eller att offentlighetsprincipen, som jag själv faktiskt har skrivit om några gånger, visserligen signalerar öppenhet, men den signalerar inte insyn. För att offentlighetsprincipen innebär att vi dokumenterar inte på det sätt som vi borde göra för att ge medborgaren insyn i vad som händer i den offentliga verksamheten. Mm. Det där vill vi inte prata om. Lars, som publicist så är ju du ändå en som håller fanan högt. Och din tidning har ju för det första varit en av de första som har publicerat Rondellhunden eller Lars Vilks Mohammed-teckning. Men också avstått från en publicering nyligen, ganska nyligen, av en bild. Alltså, du jobbar med den här frågan varje dag och har att fatta beslut apropå det här, att vad gör vi egentligen? Är det bara högtidstalen eller är det i praktisk handling? Alltså, problemet är ju att så fort det kommer till konkret politik, då är ju medvetenheten betydligt lägre. Alltså, både den förra regeringen och Göran Perssons regering tillsatte utredningar med Göran Persson med det uttryckliga syftet att avskaffa tryckfrihetsförordningen, och Fredrik Reinfeldt med en utredning som i alla fall där man öppnade för frågan. Sen blev det inte så. Du menar kommittén som satt om IGL-kommittén, som Göran Lambertz och Göran Lambertz ville ju själv avskaffa tryckfrihetsförordningen, men fick stryka. Men Nils Funke hindrade honom från det. Ja, det var väl inte bara Nils Funke. Men sen om vi tittar på på det lokala planet så var det en kvinna i Lindesberg som skrev en insändare där hon slog larm om förhållandena för personliga assistenter, och dagen efter så viftar chefen med den här tidningen inför hela gruppen och frågar vem som har skrivit. Och nu blev den här chefen åtalad, men ansvaret ligger ju ändå betydligt högre upp. Jag kollade faktiskt med min käresta innan jag gick hit. Hon har jobbat i offentlig tjänst i typ 30-35 år. Arbetat som psykolog, det vill säga sekretesskänsligt material, men hon omfattas naturligtvis också av meddelarskydd. Jag frågade, har du någonsin blivit informerad av de här frågorna av din arbetsgivare? Och svaret är nej. Och sen är ett annat intressant konkret exempel. När vi journalister ringer eller mejlar och hänvisar till lagtext för att få ut offentliga handlingar, då funkar det oftast. Och det kan ni gärna pröva. Det ger en rätt kul maktkänsla att hänvisa till tryckfrihetsförordningen och erinra om att lagen säger att det här ska ske skyndsamt och så vidare. Pröva det. Men så var det en grupp elever från Örebro.
De hade den här idén att om det går bra för eleverna på skolan, då borde ju också de rektorerna tjäna mest. Så de ville kolla det här. Så de ville kolla genomsnittsbetygen på alla skolor och jämföra med rektorernas löner. Det ville kommunen inte lämna ut. Och ställde en massa ovidkommande följdfrågor om varför de skulle ha det här. Och sådär, va? Vilket de inte har rätt att fråga. Så att så fort det handlar om konkreta saker så tror jag att många är väldigt handfallna med vad det här med tryckfrihet och yttrandefrihet innebär. Petter, när ni på Uppdrag granskning jobbar med de här frågorna, hur ängsliga är de som kontaktar er för att meddelarskyddet inte ska respekteras? Ja, en del är ju väldigt ängsliga. Det kan ju finnas väldigt känsliga uppgifter. Så vi jobbar ju mycket med kryptering till exempel och slå i vakt om källskyddet. Det är det viktigaste. Men vad jag tänkte säga är att jag tycker ju att det är oerhört viktigt att med näbbar och klor försvara yttrandefriheten på alla sätt, lagstiftningen och så. Men det är också lika viktigt att diskutera vad det är som sägs, hur vi använder yttrandefriheten och vad som inte sägs. Och då kan man ju... Jag tycker att Sverige är ett litet paradis när det gäller yttrandefrihet. Vi har möjligheter här som många länder i världen inte har. Jag har ju talat med kollegor i jobbet som är livrädda utomlands. Alltså, jag behöver inte gå in på vilket land det är. Men för att lämna information som på något sätt skulle vara besvärande för statsapparaten. Verkligen livrädda, rädda för sina liv. Det behöver vi aldrig vara här. Även om man ger sig in i en hård granskning av en myndighet eller ett företag så behöver man aldrig känna någon oro för det. Det är stort sett riskfritt. De mer riskabla granskningar man kan göra det är nazister, Hells Angels, organiserad brottslighet, fotbollshuliganer och så vidare. Då höjs säkerhetsnivån. Men i stort sett så är det riskfritt för oss att granska. Men däremot så ser man ju att det finns en risk att så att säga få offentligt prygel i den offentliga debatten om man tar upp vissa ämnen. Och det finns en ängslighet som gör att man inte riktigt vågar. Jag tänker på ett riktigt, tycker jag, genant exempel på det. Det var just efter Charlie Hebdo när alla samlades och tog ställning för yttrandefriheten. Jag stod själv på Sergels torg med en penna. Alla sa "Je suis Charlie". Aftonbladet hade på sin första sida "We are not afraid". Och ändå så avstod man från att publicera just de karikatyrer som de här satirtecknarna blev dödade för. Varför? Jo, man hänvisade till att man inte ville provocera terrorister att begå nya gärningar. Alltså där har man ju verkligen förlorat. Det är för mig ett erbarmligt exempel skulle jag säga, uppenbart fall av självcensur som jag tror fördärvade för yttrandefriheten. Men det finns ju många andra fall och Uppdrag granskning, när Uppdrag granskning har varit i blåsväder så har det ofta varit att vi har tagit upp ämnen som på något sätt inte har fallit i god jord i det offentliga samtalet. Ett sånt ämne kan vara barnfattigdomen, om någon minns, när Janne Josefsson, han är ju tuff sina vinklar, men han berättade i alla fall om hur organisationer så att säga använder en bild av barnfattigdom som inte stämmer med verkligheten för att få ut sina budskap och så. Och det blev ju ett väldigt liv om det, på ett sätt som det inte blir om man granskar en myndighet, menar jag. Eller? Men du, jag måste få bara fråga, du säger att ja, det känns ändå ganska tryggt, men du tillhör ju en SVT är en ganska hygglig organisation med resurser. Jag ska inte säga en armada av jurister, men några stycken finns det faktiskt. Jag tänker på frilansande journalister faktiskt som jobbar med... Tycker du att de kan publicera sig lika fritt som du kan? Ja, det är ju någon slags B-lag när det gäller säkerhet och så. Och jag är ju själv frilans. Ja. Även om jag nu... tack och lov har ett sånt förhållande till SVT Uppdrag granskning att de ger mig sina resurser. Men jag har jobbat som frilans och det är
då finns det ju inget snack om. Jag menar, radion har ju hamnat i ett dilemma där frilansare åker till de här zonerna där deras egna korrespondenter inte vill rapportera längre. De får inte rapportera, för det är för farligt. Ska radion köpa in de inslagen eller ska man avstå? Och då tog ju radion, och det borde ju du ha synpunkter på kanske, då tog man beslut om att inte köpa in dem för att vara konsekvent. Och då hamnar man ju helt i, det är liksom en pervers situation rent nyhetsmässigt. Att man avstår från att publicera viktiga historier för att man inte då kan stå för det, va? Jag tänker på offentlighetsprinciperna och myndigheter, som du sa. Du beskriver Sverige som ett paradis, och även om det är riskfritt vad gäller liv och lem, hur blir du bemött från myndigheters sida när du söker information? Upplever du att det har förändrats över tid under din karriär? Absolut, som journalist? Alltså, Uppdrag granskning och Striptease dessförinnan, alltså det har ju varit och är väldigt hårda program. Så att om en myndighet får nys om att Uppdrag granskning håller på med något, så är det liksom stora larmknappen, bam. Och då går alla de här, medieavdelningen går igång. Då gör de sitt jobb, det de är avlönade för. I bästa fall så medietränar de någon tjänsteman, generaldirektören eller vad det nu är. I sämsta fall så skickar de ut ett meddelande till alla på myndigheterna att Uppdrag granskning håller på nu. Om de ringer, hänvisa till medieavdelningen. Och det är att täppa till truten på de anställda så att inte de ska kunna meddela sig. Och sen är det är ju liksom alltid, det blir ju alltid någon form av krig kan man säga mellan, om man granskar myndigheter. Jag råkar själv ut för det, jag granskar polisen, och då gjorde de en egen liten film som de la ut innan Uppdrag granskning där de intervjuade en medarbetare som inte tyckte som de trodde att vinkeln skulle vara i reportaget. Och det där gör väl inte så mycket, det går ju bara publicitet. Men det problemet var det att jag hade ju intervjuat poliskällor som verkligen tog en risk för sin karriär och för vad kollegorna tyckte. Jag hade intervjuat dem, de tog mod till sig. Det var tredje intervjun, och då berättar de det där som var känsligt. När polisens presstalesman går ut och intervjuar sin anställde, en annan anställd som ger en annan version, och polismyndigheten ställer sig bakom den, så komprometterar man ju den här källan som jag har. Och det kändes inte bra för den personen, kan jag säga. Då har man gått ut och tagit en risk, och sen får man myndigheten emot sig på det sättet. Det är ett exempel på när det verkligen slår snett. Lars vinkade tidigare, och sen Lars. Det står Lars på sladden. Tack. Du frigjorde det. Jag vill bara kasta in en dimension till, nämligen att jag tycker att det är en chimär att det här är frågor som vi kan diskutera i huvudsak inom Sverige, att det är nationella frågor. Det är klart att historiskt sett så har vi en lagstiftning, det går tillbaka på 1766, det är Forskål, det är Chydenius, men idag lever vi och sen en tid tillbaks i en värld där det här inte är giltigt längre. Lagstiftningen i huvudsak formuleras på europeisk nivå. Vi har ganska små möjligheter att påverka. Det finns ramar för hur långt man kan sträcka åt olika håll. Initiativen kommer ofta utifrån, utanför Sveriges gränser. Ofta från stora multinationella företagskomplex eller företags- och ekonomiska intressen. Internet i sig är ju globalt och gränsöverskridande och innebär att man ofta handlar i ett, ja, för att säga ett juridiskt moras när man ska avgöra vad som gäller för en viss webbsite eller ett visst uttryck eller ett visst innehåll. Det måste, tror jag, all diskussion om tryckfrihet och yttrandefrihet förhålla sig till, att vi finns inte längre i en nationell kontext. Nej, men man kan väl konstatera att de försök till förändringar, förut var det tämligen vanligt ändå att politiker ibland, svenska politiker reagerade för vad vi publicerat och ville här, så här kan man inte göra. Det tycker jag har klingat av ändå, men det har däremot ersatts av precis det du säger, nämligen att EU-lagstiftningen tränger sig på med de här förändringarna när det gäller sekretess om någonting som angår ett annat land som inte Sverige tycker att vi publicerar inte det, eller vi beskriver inte det, eller det sekretessbestämplas. Även om det finns särskilda regler för sekretessstämplingen. Men det jag skulle vilja ta upp var, för en liten tidning, Lars,
i alla fall lite mindre än Sveriges Television kanske när det gäller resurser och så vidare. Så ni är ju dels nära den makt som ni ska granska. Påverkar det er? Möter ni det här ofta? Det här att man mörklägger, att man inte vill medverka. Du beskrev när man skulle, eleverna skulle granska rektorerna. Jag känner faktiskt inte att jag står särskilt nära makten. Möjligen var det ett större problem när jag jobbade på en ännu mindre tidning som heter Bergslagsposten, som numera inte finns. Alltså då pratade vi om huvudort Lindesberg, 24 000 invånare i kommunen. Där skulle jag säga att det är problemet möjligt. Jag skulle inte säga att jag upplever det så i Örebro. Jag skulle vilja ta upp en annan sak också, var därför jag viftade. Och det är klart att vi kan utsättas, vi som skriver professionellt kan utsättas för trakasserier. Och när du säger det här om internet och internationellt så märker jag sådana här tråkmejl som inte är hot. Men de börjar komma även från andra länder, posta. Alltså man säger att det är någon från Island eller USA eller något. Va? Men något som är betydligt värre tycker jag, det är att, och en tendens som jag har sett de senaste åren, det är att oberoende skribenter, insändarskribenter, fritidspolitiker med ett utseende så att man kan möjligen enligt fördomen tro att de är från Mellanöstern, de drabbas av trakasserier när de framträder i tidningen. Inte direkta hot än så länge, men sådana saker som att någon jäkel beställer tidskrifter i deras namn så att de får avbeställa och sådär. Och det måste ju vi på redaktionerna fundera över hur vi kan göra för att stödja den typen av personer som drabbas av det här. Hur gör ni då? Ja, än så länge inte något särskilt, men att vi talar om för dem att det här är för jäkligt, att vi tycker att de borde polisanmäla. I något fall så tror vi oss veta vem det är som står för de här trakasserierna och har försökt få polisen uppmärksam på det, men intresset är minst sagt lågt. Inga-Britt, du skrev en artikel i Dagens Nyheter för ganska länge sedan, men den är fortfarande aktuell, där du tycker inte att offentlighetsprincipen riktigt fyller sitt syfte. Kan du berätta hur du tänker att man ska göra istället? Problemet är att offentlighetsprincipen, som är ett uttryck för någonting väldigt viktigt i svensk statsförvaltning och i grundlag, är ju från 1766, ett helt annat medieklimat, en helt annan verklighet än den som vi lever i idag. Och jag menar att vi måste diskutera att det finns en målkonflikt som uppstår när vi värnar om offentlighetsprincipen, nämligen att å ena sidan vill vi ha tillgång till en värdefull dokumentation över det som försiggår i den offentliga verksamheten. Å andra sidan finns det i dagsläget ett väldigt aggressivt, kortsiktigt medieintresse att avslöja saker. Och ett medieintresse som också är väldigt mycket inriktat på personliga konflikter. Och vad jag skrev i den här artikeln, den är faktiskt 15 år gammal och blev ett himla liv om den. För att Journalistförbundet sa ju att hon vill kväva offentlighetsprincipen. Men vad jag ville säga var att vi måste diskutera målkonflikten och se att det är ett dilemma. Och problemet är ju att verkligt intressanta beslutsprocesser, de dokumenteras ju inte i den offentliga förvaltningen. Och när man lägger ärenden ad acta så rensar man ut från personliga anteckningar eller minnesanteckningar eller etc. För att vad som händer är ju att när ärendet är avslutat så blir allting omedelbart offentligt. Mm. Hur tycker du man ska göra istället? Jag säger inte att man måste diskutera, men mitt förslag då var ändå att man skulle utreda och diskutera frågan och kanske att diskutera saker som att man måste kanske stärka ämbetsmannens ställning i den statliga förvaltningen för att se till att man får ett dokumentationskrav. Finns det inte en risk att om man ser över offentlighetsprincipen som den ser ut idag med dessa målkonflikter, att det blir ännu ett steg i den riktning som vi är på väg att ta, som du Lars pratade om tidigare? Du kanske vill svara? Om föreställningen är att offentlighetsprincipen ger insyn i offentliga förvaltningen så är det ett misstag.
Alltså offentlighetsprincipen är lika med öppenhet, men den är inte lika med insyn. För mig är det okej att man säger att vi håller offentlighetsprincipen som den är, men man måste vara medveten om att det har under 250 år skett en deformering av den kultur som fanns tidigare. Men och det är ganska skönsmässigt det där utrensningen, att man, det är lite tyck och smak, ja, vad man tar bort. Men det finns ju ändå ett krav på det som sekretessbeläggs, att man ska motivera det. Jag tänker på ändå att vad som helst får inte sekretessbeläggs, och därmed borde inte vad som helst kunna rensas ut. Borde man ju så väl skärpa till en lagstiftning? Mitt konkreta exempel är från när jag deltog i granskningskommissionen om mordet på Olof Palme. När den kommissionen avslutade sitt arbete rensades bort alla upptäckningar från de vittnesförhör som jag hade hållit från representanter av rättsväsendet, därför att de vittnesförhören skulle ha blivit omedelbart offentliga när utredningen stängdes. Och därmed så gick fullständigt ovärderligt material, vågar jag säga, förlorat för historisk forskning. Jag säger inte att det här är en lätt fråga, men jag säger att vi ska vara medvetna om det. Och jag tror att vad som händer är att framförallt media tror att man har tillgång till en insyn i den offentliga förvaltningen. Vad man har och får är krognoter och det är fakturor. Och det kan vara viktigt nog, för det är viktigt också att se hur makten hanterar sitt uppdrag också i småfrågor. Och en liten historia som jag tycker är himla kul. Den engelska förvaltningen för ett par år sedan införde en offentlighetsprincip i sin organisation. Då lärde jag, det enda där avsägs för några år sedan, jag lärde mig ett nytt ord. Moat cleaning. Vet ni vad det betyder? Vet ni vad moat betyder? Det betyder vallgrav. Moat cleaning betyder vallgravscleaning. Vad som kom fram då i den här plötsliga, när man öppnade arkiven, det fanns en faktura från, tror jag, talmannen i parlamentet som hade låtit rengöra sin vallgrav på skattebetalarnas bekostnad. Och jag vill inte underskatta tillgången till den informationen också, men vi ska inte tro att vi kan se hur viktiga beslutsprocesser går till. Till exempel, hur gick det till när valutaregleringen avslöjades? Nej, när universiteten ville undersöka det, så fanns ingenting i de offentliga arkiven. Man fick gå till SCB och till Nordbanken etc. Två frågor. Dels så hittade de väl att man köpte ankor till några ankdammar där också. De hittade en hel del där. Jag tillhör ju de här som, så fort någon säger att man ska ändra något i det här, då gallskriker jag och är otroligt förändringsobenägen. Är vi för rädda för att våga diskutera det? Nisha var inne på det när det gäller förändringar i den här tryck- och yttrandefrihetslagstiftningen. Ja. Så blev det ju ramaskri för 15 år sedan när jag skrev den här artikeln. Och anklagelsen blev ju att jag ville lägga locket på offentlighetsprincipen. Men min ambition var ju bara att tala om att se här, det finns en målkonflikt här. Det finns ett dilemma i den här öppenheten. Det ger visserligen öppenhet, men det ger inte insyn, det som en gång var avsikten. Och kan man göra åt för att säkra insynen? Ja, kanske ska man ha en temporär sekretessbeläggning på de här arkiverade ärendena, så att jag hade kunnat behålla i granskningskommissionen de referat från intervjuer som vi gjorde. Lars Strömman, du vinkade och sen Lars. Alltså, jag är EU-nörd och brukar då påpeka att man får ibland krav från EUs kritiker att EU ska införa en svensk offentlighetsprincip. Det tror jag faktiskt inte är lämpligt. Å andra sidan är jag också skulle jag nog också reagera med ryggmärgen och försvara offentlighetsprincipen. Det finns dessutom något smart med offentlighetsprincipen. Den innebär nämligen att jag, när jag träffar folk på NA som inte har lust att skriva någonting eller delta i en demonstration, jag kan säga till dem att tryckfrihetsförordningen är för dig också. För den innebär att du kan gå till statsministerns kansli och be att få titta på en lista på hans post idag. Och då blir folk ganska förvånade. Den är inte fullständig. Den ger inte beslutsprocesser naturligtvis. Därför att många beslutsprocesser sker genom informella samtal. Men jag tycker ändå den är viktig. Jag kan ta ett exempel de senaste veckorna. Det var något av landstingsråden i Örebro
sa att offentligt att EU-migranterna kostar flera miljoner i sjukvård per år. Och då är det naturligtvis en poäng att man kan begära att få in de fakturor man skickat till Rumänien och Bulgarien och inte kan få betalt för. Lars Hilsam. I det stora perspektivet kan man väl kanske säga att diskussionen om offentlighetsprincipen riskerar att bli lite grann av en bisak. Jag kan hålla med om att alla såna här historiska komplex amerikanska konstitutionen är ett utmärkt exempel, mår bra av att diskuteras och lyftas fram i nuet. Sen betyder det inte självklart att man omedelbart ska gå in och skriva om dem. När det gäller den svenska offentlighetsprincipen så tror jag att det finns andra problem än att byråkratin är rädda för den mediala insynen. Till exempel att övergången från tryck till digitalt innebär att väldigt mycket av de här förarbetena automatiskt försvinner. För de liksom hamnar inte i akterna på det sätt som minnesanteckningar och brevväxlingar och utkast gjorde på, låt oss kalla det då, för den gamla goda arkivtiden. När pappersdokumenten fyllde volym efter volym i Riksarkivet. Sen tror jag också det finns en annan effekt, och det har jag ju sett i andra organisationer än de offentliga. Nämligen att man skriver inte av tidsskäl diskussionsprotokoll längre. Man skriver beslutsprotokoll. Vi får veta vad man i efterhand kom överens om att man hade kommit överens om. Inte vad man faktiskt sa innan besluten togs eller vilka som tyckte vad. Vi missar alltså hela den intressanta utvecklingen fram till ett färdigt beslut. Därför att det inte är intressant eller det hinns inte med att skriva i den här allt snabbare tempot som alla institutioner är utsatta för. Och det tror jag är krafter som inte så mycket kan påverkas av någon omskrivning av själva offentlighetsprincipen. Möjligen skulle man som Inga-Britt är inne på kunna tillägga någon form av dokumentationsansvar som väldigt tydligt specificerade vilken typ av information som ska sparas. Mycket tydligare än vad som görs idag, men jag tror som sagt att det finns andra effekter eller andra orsaker också till att offentlighetsprincipen kanske inte alltid fungerar som det var tänkt att fungera 1966. Med tanke på det du säger om det digitala så kanske det är faktiskt en återkomst för Inga-Britts artikel som skulle vara intressant med, som man gör i den amerikanska konstitutionen, ett tillägg men inte en revidering. Jag har en fråga till dig, Petter. Jag vill bara säga att jag strax släpper in publiken, så att om ni har några frågor så kan ni börja vifta, så kommer vi skicka runt en mikrofon. I panelen innan här så pratade vi om självcensur. Hur upplever du den diskussionen bland dina journalistkollegor och de arbetsplatser du har varit på, med tanke på hur myndigheternas kommunikationsavdelningar går igång och hur man inte gör handlingar på det sättet som man ska, precis det som Inga-Britt pratade om. Så upplever du att man retirerar på något sätt, att man tänker så här, det är ändå ingen idé, att man lägger locket på rädsla eller trötthet? Som sagt, alltså, myndigheterna är inte problemet där alltså. Men det är ju alltid en fight. Jag menar, det vet man om man ska göra en granskning, att det första de gör det är att hyra in dyra konsulter på skattebetalarnas bekostnad och sen mediatränar om etc. etc. Det vet man från början. Men när det gäller självcensuren så är det ju någonting annat. Det handlar väl mer om dels vad man har för sammansättning på redaktionerna. Jag har varit på redaktioner inne på SVT, nu är det ett tag sedan, men där alla tyckte likadant, utom en. Alla morgonmöten började med att man hatade Jan Björklund och sen fortsatte det ungefär så. Och så det var väl någon som inte var med där. Och det var precis under de här Mohammed-karikatyrerna för övrigt, Jyllandspostens publicering då. Och jag var redaktör där och jag tyckte väl att vi borde göra någonting också. Alltså, det gjordes ju väldigt mycket då på hur brunt Danmark var och hur jäkligt det var att man hade publicerat de här teckningarna. Men jag sa, fan, kan vi inte vända lite på det också och liksom kolla på de här reaktionerna som var på de här teckningarna. Så det var ju ambassader som brann och människor som lynchades. Kunde vi inte vända på det lite grann? Men det skapade ju en surdeg som, ja, det höll på att gå helt åt skogen och det blev ingenting av det. Alltså där finns ju också ett problem. Att man har en sammansättning på redaktioner och man lägger en ribba för vilka perspektiv man får ha.
helt enkelt. Det är alldeles för homogena redaktioner, menar du? Ja, det skulle jag säga. När man kommer utanför redaktionerna, vilket jag vinnlägger mig om att göra titt som tätt ändå, så för man ett helt annat samtal och man har andra ingångar. Jag säger inte att vi ska kopiera det, men man kanske måste ta till sig vissa problemställningar och titta på det. En bra tumregel kan vara att fråga sig, är det inte själva verket precis tvärtom? Ja, det är en väldigt bra tumregel. Vi ska se om det finns någon publikfråga, även för er som sitter utanför tältet. Vi har ju en mobilmikrofon, så det går bra om ni viftar och försöker få min eller Kerstins uppmärksamhet. Gabriel Romanus. Första fråga, varsågod. Ja, förlåt. Min fråga var, varför skulle inte det vara lämpligt att införa offentlighetsprincipen inom EU? Alltså, jag kan ju förstå möjligen om man säger att det är förhållandet mellan stater och förhandlingar och sånt kan gå i stå om allting blir offentligt. Men man kan ju sekretessbelägga det som behöver sekretessbeläggas. Det sker ju även i svenska förvaltningen, fast då i ordnade former, om man det kan bli överprövat. Men varför vore det inte bra om också internationella organisationer tillämpade offentlighetsprincipen, inte för att den är svensk utan för att den ändå ligger någonting i den? Inga-Britt. Jag kom i kontakt med det när jag deltog i den här kommissionen som granskade EU-kommissionen 1999, och där vi ju föreslog en ökad öppenhet. Och vad vi då talade om, att man skulle i varje fall ge offentlighet till representationsutgifter och till reseräkningar och diverse fakturer. När jag sen var ute och berättade om det här för åhörare i EU-länder, så var det sår bland publiken, för det var något som var helt otänkbart. Men jag menar att man bör börja på den nivån, därför att hur makthavarna hanterar också de här utgifterna ger ett tecken på hur man ser på sitt uppdrag i stort. Och en annan fråga som vi faktiskt väckte var också att ge offentlighet åt en upphandling när upphandlingen väl var avslutad, så man fick en insyn i det. Däremot så kan jag se också min erfarenhet från FN att det är inte enkelt att ge inblick i beslutsprocesser. Jag tror att det måste man vänta med. Men det skulle räcka med representationsnoter, reseräkningar och diverse utgifter för att ge det utflöde eller tecken på transparens. Lars Strömmen, vill du kommentera också? Står du istället på stället. Jo, jag är för en offentlighetsprincip i EU, men jag är inte säker på att det är bra att kopiera den svenska modellen. Det finns dessutom en slags offentlighetsprincip i EU, och det finns vissa institutioner i EU som är betydligt mer öppna än motsvarande svenska institutioner, EU-parlamentet exempelvis. Vi har en till publikfråga. Hej, Ulrika Stewart Hamilton heter jag. Jag är ordförande i Statens kulturråds styrelse. Alla de exempel som ni tar på sånt, på situationer ni har varit med om när det inte har fungerat så bra, trots att vi har den här principen och tryckfrihet, handlar ju om andra som kanske inte finns representerade här idag. Men vi är ju också ett antal här från myndigheter. Ni har namnen bakom ryggen där. Så jag tänkte höra om ni inte är så artiga ett ögonblick, om journalisterna och eller Inga-Britt Ahlenius har exempel på att kulturmyndigheter inte heller är bäst i klassen alltid. Petter, har du mött någon? Vilka kulturmyndigheter har du granskat? Förmodligen är det bristen på granskning av kulturmyndigheter. Nej, men jag har säkert varit på det någon gång, men jag tror kulturfolk är väl ängsliga. Det tror jag, om jag inte ska vara så vänlig. Alltså jag tror att, så här är det. Jag tror att de myndigheter som är bäst, det är de som är vanast att bli granskade. Stockholmspolisen lämnar ofta ut allt. Jag tror att om man granskade utav Riksteatern här, så hade det nog utbrutit panik. Så det hade varit svårt. Ja, nämnde för hemslöjdsfrågor. Nej, men jag tror att kultursektorn, där är man nog mer orolig. Det tror jag. Jag tycker ibland har man ju i debatten på kultursidan uppfattat det så också att det blir väldigt svårt att få fram sanningen kring någonting. Det är väldigt mycket hysch-hysch. Nu slänger jag ut ett kontroversiellt exempel till där, men Kulturhuset där och den här Tintin-historien. Det var ju väldigt många vändningar där, och jag vet inte vad som var sant i slutändan, men jag tror det är lite typiskt, om jag får elakt då, eller det var ju en uppmaning mer eller mindre. Lars, du ville också fråga. Lars Strömman. Ström och sen Ilsammar också.
alltså många av de här sakerna som jag beskrev, till exempel, jag tror inte att det är världens värsta illvilja, utan det är snarare en slags osäkerhet. Va? Att om en journalist ringer och jag vill ha ut handlingen X, oj då, ja, det vet vi, det måste vi lämna ut. Och sen ringer gymnasieeleven och begär ut samma handling, och då frågar man sig ängsligt, vad ska han ha den till och så där. Och man fattar helt enkelt inte. Myndigheterna är dåliga på att utbilda sina medarbetare och gör skillnad på folk och folk. Där tror jag kommunerna bestämmer. Staten faktiskt. Alltså jag lever i alla fall i föreställningen att statliga myndigheterna har faktiskt generellt koll på det. Men i kommunerna har man inte det. Därför att i kommunerna finns ingen förvaltningsstruktur. Det finns inga myndigheter. Det finns inte den struktur och den ordning och reda som finns i staten. Det är redan statfäst i grundlagen. Det borde man göra någonting åt. Mm. Jag tycker det var en bra fråga. Självklart är det så att kulturarvsmyndigheterna borde ha ett kanske särskilt ansvar för att lyfta fram och vara goda föredömen när det gäller tryckfrihet och yttrandefrihet och offentlighet, just därför att vi förvaltar ju det gemensamma minnet. Jag är inte säker på att vi alltid är det. Delvis därför att då tror jag inte offentlighetsprincipen kanske är den stora boven i dramat, utan snarare vår självbegränsning, vår rädsla för att göra fel, inte minst när frågor kring upphovsrätt har fått ett sånt fokus. Vi är rädda att lämna ut någonting som vi inte har rätt att lämna ut, eller lägga ut, som det ofta handlar om, på nätet, någonting som vi tror att vi inte får lägga ut, eller kanske faktiskt inte får lägga ut. Vi kanske skulle behöva bli mindre rädda, men vi skulle också behöva lite tydligare tala om att det här är problem. Att här krockar olika, ofta goda intentioner med varandra. Klart att ingen här står och säger att upphovsrätt är ett dåligt ting. Men den krockar ibland med intressen om öppenhet och tillgänglighet. Vi har väldigt konkreta exempel på KB när det gäller den nya e-plikten som gäller från årsskiftet, där vi får samla in e-pliktsmaterial, men vi har inte någon rätt att tillgängliggöra det mer än möjligen på en enda dator i KBs lokaler i Humlegården. Och hur modernt låter det i ett informationssamhälle? Vi har flera sådana exempel där vi skulle behöva bli lite befriade eller höja våra ambitioner och tala lite högre om den här normkollisionen faktiskt, och fråga oss vad som är vår kärnuppgift. Ja, Ulrika, apropå din fråga där, så tycker jag att det åvilar faktiskt ett särskilt ansvar på kulturmyndigheterna som hävdar yttrandefriheten som en förutsättning för konsten och för konstarten. Och, så att det får man hoppas att det här samtalet leder till att de som inte hade redan tänkt på det, tänker på det. Mm. Vi har en till publikfråga. Stefan Lindholm heter jag, ordförande i Journalistförbundets yttrandefrihetsgrupp. Och jag tycker det är en jätteintressant diskussion. Jag känner väldigt mycket igen det som ni har sagt här i panelen, även om jag kanske inte håller med om att de som är mest granskade oftast är de som är mest bäst på att tillämpa offentlighetsprincipen. Det finns många exempel på det. Regeringskansliet har satt ett system att ibland inte lämna ut känsligt material som journalistarbete får ut, och att JO har kritiserat kommunerna för sen handläggning av utlämnande av offentliga handlingar och sådär. Men jag tycker kanske att det finns, jag skulle liksom lyfta in två dimensioner till det här som kanske är viktiga att ha med. Dels tycker jag man ser en tendens av att, apropå det som Lars Ilshammar nämnde, det här med internet och så, att tillgången till information, där man kanske också i blivit konflikter kontra den personliga integriteten, ni har Lexbase och andra liknande, hur man börjar använda det som ett alibi för att också se över och inskränka öppenheten och tryckfriheten, vilket jag tycker är väldigt allvarligt. Och andra är också då hur det offentliga rummet krymper av att allt mer av det som tidigare drevs i offentlig regi lämnas över till entreprenörer eller i privat regi som utför den här verksamheten på skattepengar, och där insynen inte är lika stor. För några år sedan så drogs det igång en utredning om det här med att meddelarskyddet också skulle gälla i privat men offentligt finansierad verksamhet. Och kort efter det så drog man igång en annan utredning om whistleblowing. Och det, på något sätt så känns det som att man försöker komma undan det här
första utfästelsen från politiskt håll om att verkligen utvidga och förstärka meddelarskyddet till att ersätta det med whistleblowing, som visserligen kan funka bra men är alls inte lika bra och starkt som meddelarskyddet är. Jag tycker det är en väldigt intressant fråga, just den här lagstiftningen och visselblåsare, som jag hade tänkt att också ha med här, därför att det låter väldigt bra, men är det inte, vad säger ni om det? Jag tycker det verkar väldigt farligt. Ja, alltså jag tror inte på en särskild lag om visselblåsare. Jag skulle vilja säga att möjligheten i en organisation för en person att uttrycka sin uppfattning, den vilar på kulturen i organisationen och ytterst på den som är chef för organisationen. Och att man kommer inte åt det där med någon slags visselblåsarlagstiftning. Jag tror att det är ju min erfarenhet från FN och det som jag har sett från andra länder också. Någon annan som vill kommentera lag? Ja. Petter? Jag kan ju kasta ut en het potatis här i slutet av debatten. Nej, men jag har ju alltid varit en yttrandefrihetstaliban, så att säga. Ända sedan jag liksom gick in på journalisthögskolan. Det är klart. Det har legat i mitt intresse och sådär, va. Men vi har ju ett helt nytt landskap. Och jag kan hålla med dig, Inga-Britt, om den här debattartikeln du skrev. Det är ett problem. Och det är också ett problem om vi tar till exempel en förundersökning som normalt sett är offentlig efter att åtal väcks. Om någon begär ut den då, och med alla eventuella blodiga bilder och så som finns i, och publicera på nätet, så har man något helt annat än det som vi alltid har haft tidigare, nämligen ansvariga publicister som ser till att inte publicera de här blodiga bilderna eller de här personuppgifterna och så vidare. Vi har liksom ett helt annat landskap. Vi har andra, i praktiken helt andra förhållanden idag. Och någonstans, även om man är liksom med den här talibanen, så måste man inse att det funkar inte riktigt idag. Det finns skäl att se över det där. Och jag är också rädd för att liksom byta. Jag vill också laga och lappa snarare. Liksom. Men någonstans så finns det ett problem. Vi är lite rädda för att lägga upp det på bordet. Men finns det inte... Det där talas ju om i jämna mellanrum. Men i den nya digitala världen. Och vad jag skulle vilja ta upp är... du tog upp det, Lars, inledningsvis. Kunskapen om... vad man får och inte får, för det är faktiskt saker som man inte får och inte bör. Är det ett skolämne med tanke på att varje barn som har en mobiltelefon är en publicist, de facto presumtiv i alla fall, och har ingen aning om, tror jag, vad man får och inte får. Är det ett tänkbart utbildningsämne? Det är väldigt enkelt att svara ja på den frågan. Man skulle kunna vidga den till att närliggande problem som källkritik, att orientera sig i den ganska nya medievärlden som är ny för oss men inte för de som växer upp, borde vara ett självklart ämne från åtminstone första klass. Mediakunskap. Då hade vi inga fler publikfrågor och jag tror att det är dags att runda av. Vill du säga något mer, Kerstin? Inte mer än att det som har framkommit här, så är det ju en fråga som där vi ser förändringar. Och jag tror att den enda möjligheten vi har är faktiskt att både visa i praktiken i olika avseenden, både som journalister, myndighetsansvariga eller som vanliga medborgare, faktiskt tänka på den här frågan och både opinionsbilda och själv leva upp till den. Jag tror det är det enda sättet. Och det jag hoppas är ju att jubelåret 2016, att vi använder det så bra vi någonsin kan för att fördjupa den här diskussionen och se till att det faktiskt går framåt och inte tullas på den här. Så att tack så hemskt mycket för ett panelsamtal som, det låter hemskt att säga att det är väldigt roligt att debattera, men det är otroligt givande att lyssna på er med sån stor erfarenhet. Så tack så väldigt mycket.